Hej allihopa, vi sitter nu i en taxi på väg in till stan till The Medical där vi ska träffa Lennart som ska fixa till våra läppar. Vi, i alla fall en av oss, är ganska nervös. Om jag ska vara helt ärlig så har jag aldrig trott att jag skulle befinna mig i en sån här situation, att jag ska iväg och göra restaurang. Men Vickan och jag fick den här idén för ett par månader sedan och ni vet, när man hakar upp sig på någonting, när man gärna vill prova på någonting, så blir det svårt att släppa det. Så att idag tar vi tag i det tack vare den snälla läkaren Lennart Sandberg då, som också kommer att följa med oss i de här videobloggarna och förklara för oss, men framförallt för er också, hur det hela kommer att gå till. Jag är väl inte jättenervös. Jag är väl mest rädd för att det ska ont, men jag har som sagt fått att du ringer för innan och vi har sett naveln två gånger och så vidare, så men det kan inte bli mycket värre än så med tanke på att vi ska ha bedövning. Så det är väl bedövningssprutan som kommer kännas. Jag är lite rädd för något annat. I och med att jag har gjort mina tänder ganska mycket nu det senaste året och har fått massa bedövningssprutor och sådär. Så att sprutan i sig är jag inte rädd för. Det jag är rädd för är att sprutan, antingen bedövningssprutan eller restaurangssprutan, ska träffa någon nerv så att man inte känner av halva sitt ansikte. Men det är ju det liksom. Man har ju de här, inte fördomar kanske, men man är ju lite rädd för saker och ting. Och det ska vi ta upp med Lennart också innan vi gör själva ingreppet, så att ni också vet, för att jag kan tänka mig att det finns folk som också känner som jag liksom, att de är lite rädda. De kanske skulle vilja göra det, men att de inte vågar. Ja, så vi har väl 5 minuter kvar innan vi är framme. Ja, jag vet inte om vi ska säga något mer, men ni får se resultatet efteråt och allt annat, och på bloggarna kan ni såklart fråga, ställa frågor även efteråt som vi i så fall skickar vidare till Lennart som får besvara dem. Ni får väl ha det så bra, och det tänker vi också ha de sista 10 minuterna med våra läppar. Ja precis, det var ju såhär ganska jobbigt, vi kände typ när vi var och duschade, eller vi duschade inte ihop då, men exempelvis när jag duschade idag så kollade jag mig själv i spegeln mitt emot själva badkaret och bara kollade på läpparna, och det här är ju ganska sjuk känsla. Men det är ju samma sak exempelvis när jag plockade ögonbrynen för första gången, då kändes det såhär halvsorgligt liksom, att man tog bort det som hade växt typ såhär hur länge som helst och ja, bara för en försköningsgrej liksom. Och det är ju samma sak när jag drog ut tänder, precis samma sak där, så att man blir lite ledsen av att förstöra det man är född med, men förhoppningsvis så blir det ju bättre resultat. Absolut. Jag menar, vi ska ju inte ha några ankläppar eller sådär. Nej, för det är ju några som har missuppfattat oss helt och hållet. Dels tror de att vi ska göra skönhetsoperation, och det här är bara, alltså det här är en behandling, det är ingen operation överhuvudtaget. Och sen så är det många som har skrivit att de tycker, alltså att man ska inte se ut som duckface och att man ska inte ha Paradise Hotel Olinda som sin